Och vandringspokalen där nere hittar vi datum 1965. Nummer 2 Sanna Frick, nummer 3 Mona Lisa, nummer 4 Jumba, nummer 5 Trick och nummer 6 Mafalda. Han sätter starten. Nej, jag ser inte att någon tar honom här. Det är avgjort. Om inget annat konstigt sker så är det Sanna Frick som kommer ta detta. Han jagar på Sanna Frick. Det var inget snabbt. Det var avgjort efter 5 meter. Sanna Frick helt överlägsen resten av fältet.